Alltså jag är i chock. Det känns så osannolikt för mig. Alltså eftersom jag kom sexa förra gången jag var med så trodde jag inte jag hade svenska folkets röster. Men det hade jag, så jag är otroligt tacksam och glad. Alltså. Vad tänkte du när de ropade ditt namn? Alltså först fattade jag inte. Det var bara så här mitt namn, och sen efter några sekunder så föll polletten ner att jag ska faktiskt vara med i finalen. Det är jättekonstigt varje gång jag tänker på det. Så bara, va? Det känns sjukt ändå. Och känslorna nu när det kanske börjar landa mer och mer? Nej, det känns bara så otroligt kul. Alltså, det är precis det jag vill. Alltså, 100%. Så det känns så skönt. Jag är så relaxed nu, mina axlar. Jag har så ont i axlarna hela veckan. Nu bara åkte de ner. Och det är inte bra för rösten, har jag hört. Nej, det är inte bra för någonting. Nej, såklart. Men har du gått till en sån här... Jag går till en jätteduktig sjukgymnast som gör specialgrejer. Så det är bra. Hur liksom tätt inpå behöver man göra det? Jag har fått, nu har jag faktiskt fått massage varje dag av först massören här och sen av en av låtskrivarna som är jättegrym. Ja, så att det har varit välbehövligt alltså, för att jag har haft så himla spända muskler. Alltså. Hoppas du får vila lite nu till finalen. Du, hur ska du fira? Jag ska fira med min familj och min kille och alltså låtskrivarna och våra familjemedlemmar och vänner och släkt. Och sen blir det ju efterfest. Så. Har du hunnit träffa familjen och killen? Nej, jag har inte gjort det. Så det längtar jag efter.